Dags att putsa trollspett. För i helgen blir det maraton med Winx Club. Någonstans i universum pågår en kamp mellan gott och ont. Winx Club är några tonårstjejer som inte bara är coola och smarta. De är också magiska älvor som måste skydda universum mot elaka häxor och monster. Missa inte sprakande magiska äventyr i vårt Winx Club Marathon på lördag och söndag med start 20 över 11. Läs mer på Nickelodeon.se.